Spelknadettan båra i hötti en långur nyer i dynuna och rönte jag få fätur attor i fraliga dreimen. Malmenningen John Batney, hon börjar långt i möjligheten och man vet att Batney i möjligheten de höra ratter och känna ratter atter. Och för mig var det också en mat som är att skicka mer att ta för att vara mina röd som Batney som är kände. Jag var så upptagen av att hon skulle knyta sig till mig och det klarar jag inte att boja vid till hon var född. Det är följd att det är just något. Det är ju nog. Alltså om man så kan avvisa att det faktiskt är brott något. Det är ganska sekundärt i mån till akkurat åker relation. Alltså. Vi tvära attor att svimja i manalysen och att han sitta och tåsa i hålene. Och henne dama så öliga väl momi i det. Alltså hon är inte blivit tvangsfåra, vet du, men vi har vurst henne en momi och vi har givet henne en momi-böcker och sånt. Att lära henne först och på att han maten, att vänja henne via bruka första malet, det är då ett anbud till. Och vi kunde ha liksom, att tåsa samman och medan vi där samman. Helt tror att hon öjer att äta antan läsk. Vi där för när hon rakt utanför att det finns böd som lärer att de ens ska höjtna för liter och ären tar först ska höjtna. Ja. Hvis man vill och göra något viktigt så må man ju lära dig vad det först ska höjtna. Och för mig är det så att jag gör det på att jag vill läsa för henne. Jag är glad för det. Det är ju också något jag och det gör oss nu. Det är naturligt för mig att läsa för henne. Alltså från första det är ju faktiskt.